Hej. Jag ska bara se så du filmar. Ja. Kanske inte världens bästa att filma när man är lite förkyld. Men ja. Jag sa att det skulle bli en video, så jag gör en video. Herregud vad mörkt det var. Ja, i alla fall. Det blir ingen sminkvideo eller hårvideo. Det får bli helgen. Jag vill inte göra det nu när jag ändå är sminkad lite så. Nej men gud, man ser ingenting. Förlåt för flyttningen, men ja. Jag går till här istället. Här ser man nog lite bättre. Ja. Jag filmar så här. Ni får se vilket jag filmar. Nej, men jag vill inte göra det nu när jag fixar allt. Men så här ser det bra. Ögonen. Ser ni ingenting mer? Det var bara utsläppt idag. Ja, jag sa att jag skulle göra en video, så här har ni fått den. Men den har blivit så bra, men ni får nöja er med det. Så, ja, vad ska jag säga? Det här är dagens outfit. Ett par sådana jeans tights. Ett vitt linne. Och lager 157 tröja. Jag kommer skriva hur mycket det kostar och sånt. Men ja, för att den inte ska bli superlång så får ni nöja med detta. Ja, och så kommer den till. Hej då!